Bayram! Hör du mig? Wow. Vad har hänt här? Det här känns inte alls bra. Jag skulle inte ha gått hit utan Idas hjälp. Den utvalda. Klonerna skulle ju stoppa honom. Psycho, hur förklarar du det här? Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Överste befälhavare Majutsu. Jag vet inte vad som är fel, det har aldrig hänt förut. Nej, jag varnade ju dig. Gå tillbaka. Klonerna verkar ha drabbats av ett tillfälligt systembortfall. Jag ska ge mig. Tyst. Nog med bortförklaringar. Nåväl. Låt spelet börja. Thank you.